Hej, jag vill ta tillfället i akt att både tacka och be om ursäkt för om jag har ställt till det för någon av er på SVT. Eurovision skulle bara bli som vanligt. Låtar, inte stater, skulle tävla. In Malmo, I feel like I'm in a war, like in a war zone. Like I don't feel like this Eurovision spirit, you know, on the streets and everywhere else. This year it just feels a bit off. Men så vänder en ballad upp och ner på tävlingen. Vi vet att vi har ett krismöte idag. Och skapar panik bakom kulisserna. Nu blev jag lite orolig för Simon. I think we have somewhat of a technical problem. You don't have to answer that question if you don't want to. Här i Tel Aviv väljs en ballad ut till det Eurovision Song Contest som Sverige arrangerar. Arrangörerna understryker att det är tv-bolag med varsin låt och inte stater som ska tävla mot varandra. Ändå står utrikesdepartementet i Israel bakom en annons för låten på Times Square. Vi är på väg hem till tv-producenten Yoav Zafir som är chef för Israels delegation. So this is your delegation. Yes. Do you feel like you have gotten more political yourself because of these times? Yes, of course. It's when you are Israeli in these times and you are traveling abroad, you feel you have to defend your truth. We are all Israelis, and we all think we didn't have a choice. We didn't have choice to do what we did after the 7th of October. Det är Yoav Zafirs syn på kriget som oundvikligt som leder honom till vilken låt delegationen ska välja i år. En ballad som från början handlar om 7 oktober. Writers of the history stand with me, look into my eyes and see people go away. Han ska ta med sig låten till ett Malmö där tusentals protesterar mot det krig han försvarar. We heard the song. It was called October Rain, the original lyrics, and we immediately felt this is the right song for this year. Men hos EBI, arrangören av Eurovision, blir det stopp för October Rain. They didn't approve the song. They said it's political. Det här är Malmö, men allt är inte riktigt som det brukar. Ja, jag tror man pratar, det är väl det med Eurovision ska inte vara politiskt och eländigt. I understood that there was also some government officials that spoke about this process and wanted the lyrics to be changed. Yes, the president of Israel. כאלה שהטילו ספק למה הנשיא מתערב בהופעה של מדינת ישראל וההשתתפות שלה באירוויזיון. אני חוזר על עמדתי. בכל זירה שישראל צריכה להיות בה, היא תהיה בה וחייבת להשמיע את קולה בגאון, במיוחד שיש לה קול כל כך יפה. יש כוחות נוראים שמנסים להדיר אותנו מכל מקום בעולם, במיוחד בעולמות הרוח והתרבות. It was very important to him that Israel will participate and we changed the lyrics. Because I just want to ask if it's supposed to not be political and the EBA wants it to not be political, doesn't it get political when the president gets involved? The president got involved in a peaceful way. He said, I don't want the song to be political in their eyes. Erik Saade tackar ja till att vara öppningsakt och säger till SVT att han kommer framhäva sitt ursprung på scenen. Jag fick frågan 2023 i december tror jag, om jag inte helt fel. Och sen så var jag väl ganska nära på att tacka nej för att jag insåg att Israel ska vara med. Men då var jag faktiskt hemma hos min farsa. Han sa, om inte du är den sista här liksom, eller du är den sista personen typ i Sverige som kommer få den här frågan och är eller har någon koppling till Palestina. Eller som han uttryckte, bara att du står där är ju liksom viktigt. Han planerar att uppträda med en Palestina-sjal runt handleden. Men hade du en diskussion med arrangören om att du skulle göra det? Alltså jag tycker att jag sa det.
Vad betyder att du tycker att det är så här? Ja, men det betyder att de tycker inte det. SVT:s kommentator beskriver årets sändning som extra känslig. I mean, obviously this year is also a very special year. It's not been all fun and glitter. I have to weigh my words very carefully. Erik Saade säger att han pratar i telefon med SVT:s ytterst ansvariga producent Ebba Adielsson bara dagar före framträdandet. Och då hörde Ebba av sig till mig. Symboler är inget problem. Stop, don't say that it's impossible, 'cause I know it's possible. Popular, öppningsakten för hela Eurovision, laddas aldrig upp på Eurovisions sidor. Sjalen anses bryta mot EBUs regler. Den bortvalda öppningsakten väcker stor uppmärksamhet. Ebba Adielsson uttalar sig i Aftonbladet. Erika, väl medveten om reglerna som gäller när man står på Eurovision Song Contest-scen. Vi tycker det är tråkigt att han utnyttjar sin medverkan på det här sättet. Här rör sig de som bevakar konflikten i Malmö. Schlagerreportrarna. Men hur är det bakom liksom? Det är så hela Malmö, hela Tås i Vellinge känner jag av Kiftens kaka. Men liksom bakom scenen? Förlåt, sorry. Allting är avspärrat så man måste säga exakt vad man... Ja. Tobbe Ek är på jakt efter det alla vill ha i år. Ett citat från Israels artist Eden Golan. Men det är svårt att få. Det är ju inte så mycket presskonferenser, men det är en presskonferens och det är där inne. Bredvid presscentret pågår repetitionerna. The first time we got booed on the first rehearsal when the whole arena was full. And we came back to the hotel and it was like a shock for us. So I wake up in the morning, I told Eden we're gonna practice booing. So all the delegation, Israeli delegation, she sang and we booed her a lot of times. And I told one of the EBU guys that, so he started crying. So I said, why are you crying? I said, it's so sad that it became to this situation, that you have to practice singer in booing. Några valde att vända sig med ryggen mot artisten, andra valde att gå därifrån under framträdandet. Flera artister försöker få in budskap i tävlingen. Irlands artist har skrivit eldupphör i ansiktet med en medeltida skrift. Några av de israeliska journalister som jag har pratat med som är här, som kanske i första hand är fans, att det var andra fans här som inte ville prata med dem för att de är från Israel. Men vi kan se om vi kanske träffar dem senare. Ja. Det är 2 tjejer. Shasha och Tal är 2 studenter som rapporterar för sidan Euromix. The most interesting Eurovision ever. Most of the drama except Joost is around Israel, so... Is it different for you inside the press center compared to earlier Eurovisions? Yes, yeah. Definitely. So different. Like people here even walk out before the performance, which I think is so unprofessional and immature, but well, it's their problem. Välkommen till Cirkus Eurovision. Presscentret är till största del fyllt av Eurovision-fans som rapporterar för egna kanaler. Många visar tydligt vem de hejar på. Men runt ett bidrag är det märkbart tyst.
say goodbye. Strax innan midnatt börjar den enda presskonferens sen tävlingsstarten där Israel kommer att delta. Nu kommer SVT välja ut en fråga från en reporter som får ställas till Eden Golan. So if you could help us out a bit to make this fast. Jag kommer sätta mig där. Ja. Och så håller vi tummarna för att Jovan gillar oss idag. Men det bör han ju. Jo, men det gör han. Sen, precis utanför dörren. Ja, exakt så. So, now we're all here. Det är dags för SVT:s moderator att välja ut vem som ska få ställa den eftertraktade frågan. Frågan ges till en polsk Eurovision-entusiast med bakgrund som socialdemokratisk politiker. Hi, hello, shalom. I'm Szymon from Polish Radio Newsletter. A personal question. Have you ever thought that by being here, you bring risk and danger for other participants and public? In what way? SVT:s moderator bryter in efter att frågan ställts. You don't have to answer that question if you don't want to. Why not? If you want to answer, please. I think we're all here for one reason and one reason only, and the EBU is taking all safety precautions to make this a safe and a united place for everyone. And This is of course extremely sensitive. Nu blev jag lite orolig för Simon. Vill han gå iväg eller? Ja, jag tror det. Några av de israeliska fansen var ju verkligen, de började skrika. I was not attacked, but several people from Israel approached me. Yeah. Being not happy with the question. It was a very valid question. Of course. But somebody needs to ask this question in public, especially that we have no access to Israeli delegation. What do you think when the moderator said that she didn't have to answer this question? Of course, I mean, this is probably an EBU restriction because we are in Sweden and Sweden respects freedom of speech. Don't you think so? Okej, det som hände efter framträdandet var att jag klev av scenen. Jag gick till min loge, packade ihop mina grejer, drog direkt till mitt hotellrum. Ville mest ut ur arenan, tror jag, då. Så gick jag och la mig, sen så skrev jag ett sms dagen efter när jag vaknade. Hej, jag vill ta tillfället i akt att både tacka och be om ursäkt för om jag har ställt till det för någon av er på SVT. Det var inte min mening i så fall. Hoppas inte att ni personligen får någon skit för det. Jag tar på mig det fullt ut och inget hade kunnat förändra min scenoutfit i detta läget. Vad fick du för svar? Nej, jag har aldrig fått något svar. Det är det sista i vår konversation. Nej, men det som hände efter det här var faktiskt att jag möttes av en sjuk jävla tystnad från SVT och folk involverade i produktionen. Jag tror kanske inte att de menar något speciellt, men det kanske till och med var så att de inte fick lov att säga någonting för att det var så mycket fass. Presscentrets alla schlagerreportrar har nu fullt upp. Det som verkligen händer nu är att folk börjar spela på att Israel kan vinna hela tävlingen. The way in which the atmosphere changed in this sort of press bubble was stark. Liksom flere land vil trekke seg. Hva betyr det? My first feeling was, oh, Eurovision is in big trouble. I was 2 weeks in Malmö, and I heard a lot of Swedish, and they came to me and they said, you know, we feel for you. It's like the quiet voice, the quiet voice that's not shouting, but they go to, when they have to vote, I guess they feel for us also. So you think maybe there is
an equal amount of people that are protesting on the street, or is an equal amount that are using their silent voice to support you? Actually, I think the silent voice, there are more people. That's what I think. Läsare som stöttar Israel har nu av sig till schlagerreportrarna. De är kritiska, in i minsta detalj. Man är bara en Hamas-kramare, vet du varför? Jag skrev ju att det kan kanske uppfattas som kontroversiellt och tycka att det är bäst. Alltså de läser ju som fan läser Bibeln. Man bara... det går liksom inte att... 4+ bästa låten ikväll. Uppfattas som kontroversiellt av vissa, skriver jag. Jävla aftonhoran. Hamas-kramare. Man bara, va? Men alltså, what? Jag tycker det är den bästa låten. Vi vet at vi har et krisemøter i dag på grunn av at flere artister skal ha truet med å trekke seg, eller vært inne på det med å trekke seg. Jeg tror det er mange som synes det er urettferdig at Israel får delta. 6 länders artister hotar i sista sekund med att dra sig ur om Israel fortsatt tillåts delta i finalen. EBU väljer samtidigt att flytta Israels delegation till en egen del av arenan. This is now 7:40 p.m. We are an hour and 20 minutes away from the show and this stuff is happening. Fans are going into the arena at this point. So this is even during the final show, it's escalating and escalating. At the same time, in the arena, Welcome to the grand final of the... at this point something has snapped and the audience has turned on the EBU, on the organisation. All of this culminated in the audience turning on the executive supervisor of the contest as well. The Eurovision executive supervisor Martin Österdahl. What can you tell us about the result? Martin Österdahl comes onto screen during the voting process to say the televotes are ready to go. Yeah, good evening. So the moment of truth has arrived. And I can tell you that we've checked and verified all of the results. The booing was the loudest booing I've ever heard in Eurovision history by a very, very long way. You're good to go. Varje deltagande land har sina egna kommentatorer i Eurovision. I Israel presenteras artisterna med politiska omdömen. ממש פה מאחורי הקלעים, והפנה את אותו קיבנוביק ליחצן שלו כדי לקבל אישור. תשמע, אם זאת לא תקרית אנטישמית, אני כבר לא יודע על אנטישמיות. United Kingdom. Action top 10, action top 10. You have received 20 points. 0 points. Som Israel. Wow. Next we have Israel. You have received... Israel får bara 52 poäng från juryn. Men från tittarna 323 points. Oh my god! Seems that we have a new leader. Yes! 323 poäng till Israel som nu går upp i ledning. Under presskonferensen med vinnaren Schweiz tar Eurovision-entusiasterna från Israel emot sin egen vinnare. אף פעם לא היה מצב שחברי משלחות אחרים התבטאו נגד מדינה בצורה כמו שהתבטאו נגד ישראל ונגדך, שממש קראו לא להצביע לישראל. את רוב המדינות האלה את ניצחת. איך... מה עובר בראש כשזה קורה? בעיקר אני רומז לזמרת האירית, גם הנורווגים שהיו איתם קטעים. עברת את האירים. עברת את האירים, כן. חשוב לנו. האירית... אני חושב שנוכחנו לדעת, כל הזמן אומרים לנו האירוויזיון זה מקום לא פוליטי, זה מוזיקה, יונייטד במיוזיק. תרשו לי לפקפק בעניין השנה. כולנו ראינו את ההבדל בין האנשים לפוליטיקה. כולנו ראינו מה השופטים מצביעים ואיך הקהל מצביע.
אבל זאת אומרת, צריך לנתח פה את ההצבעה, זה די מרתק לראות את ההבדל בין אנשים שהם ווק ומספרים לעצמם סיפור שקרי, לבין הקהל האמיתי שלא מספר לעצמו את השקר הזה, ויודע את האמת, ויודע את האמת על 7 לאוקטובר, ויודע מה עברנו, וכל הנסיעה הזאת שלנו, והשיר הזה שלנו מוקדש כמובן לכל החטופים, למשפחות החטופים, לחיילים שלנו. Jag hade absolut inte någon förväntan att SVT skulle tycka det här var konstigt. Eller, däremot så visste jag att EBU hade gjort det. Du skiljer mycket på dem. Det är ju, SVT har ju en stark representation i EBU. Men det intressanta är att när du pratar med SVT, när jag sitter i möte med dem på SVT-huset i december, då vill de skilja väldigt mycket på sig själva. För att kunna skylla på varandra förmodligen. Men liksom, då är det verkligen, nej men vi är bara SVT, vi kan inte göra någonting. Det är EBU som tar besluten. Hade ingen sagt något, hade det inte varit en grej från deras håll, så är jag helt övertygad om att man hade kunnat normalisera United by Music istället. Här hade man chansen. Jag gav dem chansen att istället vara så här, nej men vet ni vad? Alltså yttrandefrihet, alla får ha det ursprung man har. United by Music. Men man valde istället att fördöma det. Ebba Adielsson, exekutiv producent för Eurovision 2024, vill inte intervjuas utan skriver i ett mejl. Jag och Erik Saade har olika syn på vad som är sagt oss emellan i den här frågan. Men min uppfattning är att jag har varit tydlig med vilka regler som gäller när man medverkar i Eurovision. So when you see Eden's entry, you feel it's totally free of governmental support? Of course. Of course. I mean, Israel is a very proud country, and all Israel stand behind Eden, but it's not a political issue. About the commentators from Cannes. So the commentators, they have a background in reporting. One is a political commentator, for example, calling the UK entry a Hamas supporter. No, what he said the UK entry, Hamas reporter, no, supporter. Supporter. Yeah. Maybe they said it. He said something on the press. I don't know. It was because of Ali Alexander signing some petition. Signing of some petition, but I didn't hear they saying he's Hamas supporter. I don't want to speak behalf of them, please. I can say they meant to joke, I think. Maybe not tasteful, but that's what I think. But do you feel like it's hard for Israelis at this time not to bring politics into it because of the situation here? We defend ourselves, maybe. There is a war going on, and obviously politics is a big part of war. It depends how you see it. We see it. Okay, you call it politics, but What do you call it? We call it that. If I can ask you, what would happen if someone would come to your houses and kill people? What would you do? Would you stand in peace, or would you go and try that it won't happen again? So I don't call it politics. I call it survivor. I'm sorry.